Hej, Kalle på Pöldersport här. Nu ska vi gå igenom sortimentet på Svinå klassiska rullskidor. Svinå jobbar med två modeller stommar. Man jobbar med en fiberglasstomme och man jobbar med alustommar. Sortimentet som vi jobbar med ser ut så här. Vi jobbar med Svinå fiberglas som har en 45 mm bredd i gaffen. Och man jobbar då med en fiberglasstomme. Det är en trästomme som är förstärkt med fiberglas runt. Som gör att man får en skön känsla i åkningen. Tar bort mycket av vibrationerna. Vi jobbar sedan med en carbon fiber skida som ser ut så här. Den har då 40 mm bredd. Är mer anpassad junior, ungdom, tjej, lite lättare personer upp till 75 kilo ungefär. Sedan hoppar man över på fiberglasmodellen. Sen har vi Svinå Finstep. Här är ju en lite mer traktor som vi kallar det. Det är 52 mm bredd. En lite tyngre skida men går ju väldigt, väldigt bra på lite sämre underlag. Sen kommer vi på Alu-modellerna vi jobbar med. Och då jobbar vi med Svinå Alutech. Och det är ju en helt vanlig aluminiumstommad skida. Samma hjulbredd som vi jobbar med på fiberglas, alltså 45 mm gaffelbredd. En mycket bra och robust träningsskida. Sedan kommer vi lite grann in på Elitens val. Det här är också en Svinå Alutech, men den heter Elite. Det är en lite längre modell just för uppförsåkningen i diagonal för att få en lite skönare känsla. Alla modellerna går att få i olika rullmotstånd. Vi kallar det från ettor till fyror. Och det är alltså lätta är ettor och fyror är lite trögare då. Gå gärna in på vår webbsida och titta på de här modellerna. Då finns det mycket mer att läsa om.